suttit hela dagen framför tvn. Det är det ingen som vet. Mitt fönster ut mot världen ligger bredvid och väntar på att dela ut min verklighet. Jag behöver bara en sekund av min dag, så jag kan visa alla andra mitt fantastiska jag. Jag behöver bara en sekund, allt det andra det är det ingen som ser. Och det enda som betyder något är att jag verkar ha det bra. Det enda som är viktigt nu är att visa de andra. Visa de andra. Visa de andra en sekund av min dag. La, da, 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 da. Det fanns en tid där allt var på riktigt. Vi skålade och såg varann i ögonen. Men så kom en tid där annat blev viktigt. Att visa hela världen att vi har en lycklig giv. Jag behöver bara en sekund av min dag, så jag kan visa alla andra mitt fantastiska jag. Jag behöver bara en sekund, allt det andra det är det ingen som ser. Och det enda som betyder något är att jag verkar ha det bra. Det enda som är viktigt nu är att visa de andra. Visa de andra. Och det enda som jag måste nu, måste fånga en sekund. Det enda som är viktigt nu är att visa de andra. Visa de andra. En sekund av min dag. En sekund av min dag. Jag ska visa hela världen hur det är att vara lycklig varje dag. Se vad jag har bra på sociala medier. Där kan du se vad jag är. Där kan du se vad jag är.